Jag och Martha, när vi dansar tillsammans, det är en av de bästa stunderna för mig. The first time that I've ever been to a dance contest where the women were more intimidating than the men. Jag känner att vi kan nå så långt vi vill. Det finns inga stopp. I don't understand why it has to be divided. We need each other's flavors. Okay. I need your flavor, you need my flavor. Som jag känner när jag dansar med Martha, jag känner inte det med någon. Jag kan typ jämföra med när man är kär i någon, liksom. Det är fett starkt. Inbillar jag mig att det är fett starkt? Är det i mitt huvud? Det är klart jag blir besviken när vi håller i någon liten tråd så här, som håller ihop oss. Dans är min terapi. Jag dansar för att snacka av mig. Man är fri.